Hallå alla glada! Då är vi äntligen tillbaka med ett nytt avsnitt av Butikskampen. Och eftersom att jag vann första delen så får jag välja en ny butik. Och därför står vi utanför Biltema i Västervik. Så jag ska in och handla här. Och det är som vanligt 500 kronor. Spö, beten och diverse grejer man behöver för att kunna ta hem tävlingen. Så nu drar vi in och kikar vad de har för något. Häng med! Då Biltema tyvärr inte låter oss filma in i butiken av deras policy så får ni vänta utanför. Sådär, då har vi varit handla på Biltema, 500 kronor. Och alla grejer får ni se i båten när vi träffar Fredrik. Och där drar vi även alla regler och vad som gäller under dagen. Sådär då är vi äntligen nere vid sjön. 50 meter bakom mig så har vi kastat ner båten. Men jag tänkte visa vad jag handlar på Biltema. Det har varit ett spö. 5-35 gram, 7 fot. Sen börjar vi med en gäddspinnare. Vi har lite jiggar av något slag. Fredrik är faktiskt bra på de här tidigare i en annan tävling. Så de köpte jag. Jag köpte en fat wobbler. Den här vet jag inte riktigt vad jag tror om, men ett roligt bete i alla fall. Sen har vi 2 stycken jerkbaits. En skrikig färg och en neutralare. Och sen har jag och Fredrik kom överens om att vi har köpt varsin flätlina faktiskt. För att nylonlina på spöna som vi får med är alldeles för dåliga. Och för att vi inte ska skada gäddan och tappa massa beten så har vi valt att köpa flätlina också. Den här är från Biltema så vi får utvärdera den också. Men nu tänker jag att vi slutar diskutera och drar ner till båten. För nu är det dags att vinna. Let's fish. Oh, vilken hugg. Åh, satan. Sådär då är vi ute på sjön. Jag tänkte visa lite snabbt vad jag kommer få fiska med idag. Jag handlade ju på Dollar Store. Så idag blir det Biltema versus Dollar Store. Det ska bli riktigt spännande. Vi har lite stormjiggar. Vi har den här. Riktigt schysst rassel. Kommer att funka klockrent. Ett scary tail. Ett skedrag. Den där tror jag på idag. Och sen har vi ett jerkbait. Jag har lite mjukare spö. Det kommer bli lite tungt att kasta med de här grejerna. De väger lite grann. Men riktigt taggad på att dra igång. Nu kör vi. Jag satt första lilla in i näckrosorna. Han kommer då lossna nu. Ja, han sitter så här fast. Han kom bort från några. Han är jätteliten. Han har jävlar tagit. Sådär då, dagens första. 58 cm. Och dagens tävling går ut på de 3 längsta gäddorna, sammanlagda längden, vinner. Så ja, första fisken i alla fall, tog inte jättelång tid. Så nu tar vi en större. Yes. Nästa, jag såg hur det, alltså 10x10 meter bara flög det betesfisk. Kastade ut med en jigg, missa, han kom igen. Han är mindre än den förra, men det är fisk. 53. Där! Oh, vilken hugg! Åh, satan! Och det är en borre! Det är en borre! Det var därför man var så brutal. Vilket hugg! Jag tyckte att det kändes som att det skulle vara abborre som jagade. Oj, vilken bonusborre. Tokförband. Och skedrag. Kolla den. Riktigt kul. Den var smacka i stenhårt här bredvid båten. Snyggt. Den har inte fått simma hem. Tack för fighten. Det var ett dubbelhugg. Ja, det kan man säga. Ja, jag hade ju min i handen. Ja. Härligt, snyggt. Bra jobbat.
inte min första gädda. En väldigt liten på skeddrag. Och den sitter så löst. Yay! Där har vi den. Liten, liten rackare. Jag vågar inte släppa för då kommer den här spracka. 47 centimeter. Vilken vacker fisk. Jajamän. Såg jag. Bra jobbat. Såg du den komma? Ja, jag såg den. Först var den på bakom gräset. Nu kom den igen och gjorde ett stenhårt hugg. Och där satt den. Men nu kan de bara bli större, kan jag lova er. Nu kan de bara bli större. Det kan skava lite på baksidan av fingrarna, men det, ja, där, ja. Det där är ju bara... Det här är farligt. Det där är farligt. Där sitter den. Nu är det dubbelhugg. Där sitter den. Det här. De här två är ju brorsöt. Ja, de är fan samma årskull i alla fall. Men mina krokar är körda. Alltså, de här två. Min kommer inte ens igång. Ja, min är. Och den där bakom också. Ja. Jag behöver hjälp, tror jag. Är du på skeden? Nej, jag kör jig. Aha. Så jag sitter både med... Ska jag mäta den här? Ja, det är ju min andra godkända. 41 centimeter. Så det är ju nästan pinsamt. Ja. En liten bebisgädda. Han får hoppa i en. Min brorsa är 42, va? Där sitter min tredje. En liten rackare också. Men det är kul på så lätta grejer alltså. Det är riktigt roligt på lätta grejer. Lyckas. Tack. 62 centimeter. Den höjer mig i tävlingen. Det där behövde jag. Min tredje gädda. Som sagt, ska få simma hem. Nu kan de bara bli större. Jag hoppas på att de här små håller sig borta. Men det är kul på lätta grejer. För det är, även en sån här liten rackare blir det en rolig fight på. Så jag undrar hur det är att dra 90 fisk på det här spöet. Det ska bli spännande. Den här får simma hem. Bye bye. Nu tar vi fler. En fjärde gäddan. Ja, och du fick precis en abborre också. Du såg att han jagade betesfisk överallt och sen bara smackade i. Du fick en liten abborre. Och jag är en liten gädda igen. Men det sjuka är att de tar så jävla hårt alltså. Krokarna bara... Men kan jag undra vart de stora? För det här är bebisfiskar. Mm. Men jag tror att han är... Kan vara längre än 42. Nej, det är han nog inte. Jo! Jo då. Ja. Kolla, han är ju 47, säger du då. Ja. Alltså, men de vill inte ha de här nu. De har tillräckligt sådär många. Men han får en buss. Och får gå hem. Det ser ut när det är små gäddor i farten. Ingen paddel kvar. Nej, det var den då. Men jag tror att man kan få gädda ändå på det här. Men vi byter så länge. Så får vi testa den här lite senare idag. Det är många timmar kvar. Jag skulle hjälpa Fredrik att ta fram en ny krok till hans skeddrag. Och så tänkte jag kasta ut mitt bete, min jig, och låta den ligga i botten. För det är en gammal kollega till mig som jag brukar fiska med ibland. Som, han kör alltid kaffejig, säger han. Han kastar ut jiggen och låter den ligga lite när han håller på. Och så såg jag hur lina spände upp sig. Och ja, det lönar sig. Det är ju likadant när jag fiskade i Aboreda Gös med Jonas och André. Så
började jag filma Jonas och min jig låg också på botten då. Och då högg också en gädda. Så att ja. Och han krokar sig själv väldigt bra, jag tycker. För att ja. Behöver inte ens mäta den här, men roligt. Ja, vi får vara snyggt. Liten parvel nummer 9. Så då, då har vi tagit oss längst ner i sjön nu. Vi lämnade Bäbisviken med abborrarna och gäddorna. Tänkte att vi måste försöka gå efter lite större, lite längre fisk. Det är alltid roligt med aktiv fisk, det är det. Men vi måste hitta de större. Eller, jag vill göra det. Jag vill ta hem vinsten. Linus kan stå och harva med de där små. Jag ska ha minst en 80 fisk idag. Jag slänger på skeddraget igen. Får se om det kan stå några här nere. Och lura mellan näckrosor. Det ligger en del längs kanterna. Så det är riktigt intressant struktur faktiskt. Att det är ganska hög vass och mycket näckrosor utanför. Så jag tror att de kan stå där inne och lura. Tittar ut, ser mitt glittriga skeddrag. Simma förbi, då sticker de ut och tar det. Vi får se om det kan klippa lite bättre fisk här nu. Min nummer 5. Jag tror min nummer 5. Och den var 50 centimeter. Hela 50! Ja, några sådana här så blir de som en stor till slut. Men jag ska gå hem. Kolla här. Skeddrag, stora abborre. Hur lång är han då? Vi ska mäta den här lite snabbt. Jättefina färger. Faktiskt. Hugger inte på det där kastet, då kan vi åka hem. Då kan vi åka hem. En fisk till. Ja, det här kan vara abborre alltså. Den var så jäkla snabb i knyckarna. Titta. Ja, jag ser. Jag är rädd för att det är en abborre igen. Nej, det var en gädda. Den gick i gräs. Kan höja det? Ja, den här kan nog höja. Kanske. Jo, för fan. Den där är ganska långt, tror jag. Ja. Alltså, nu ska jag inte öva. Jävlar vad gräs. Käkande vegetarian. Du gick i gräs och sen... Åka då. 85, nu åker vi. Där är stopp. Oj. 51 centimeter. En liten rackare höjer mig. Det är småjäddernas race idag. Men så kul. Du tror det sjuka. Vad? Att han är vegetarian. Nej, vad jag säga. Att jag tror att det är jättejämnt nu. Ja, det är nog bara några centimeter som skiljer. Det är inte många minuter kvar skulle jag nästan våga säga. Så att vi skickar i den där så tar vi en snabb till. Nu jäklar, jag måste ta hem vinsten. Dubbelklickar vi. Ska vi se. Upp och ner. Men vi roterar. Släpp inte nu, säger jag. Jag satt den. Oh, jag tror jag höjer mig nu. Skit också. Så jävla viktigt. Ja, ska vi kolla vad. 63 sköna centimeter. Men det är inte klart än. Linus har chans. Men den här höjer ju mig så att jag tar ledningen. Det ska bli riktigt kul. Jag börjar gå i tankarna av vilken butik jag ska handla i till nästa fight. Störst fisk idag, va? Jajamän. Den ska få simma hem. Så där då. Då var den här fighten slut och vi har ju en vinnare. Och det var Dollarstore. Ja. Och du, Fredrik. Jajamän. Så tog hem det idag. Skeddraget var ju ganska överlägset på både abborre och gädda idag. Ja. Ja, det var kul. Ja, det var väldigt roligt. Riktigt roligt. Det var riktigt... Vi har fått mycket fisk ju. Inte så stora, men nej, de var inte vi har väl stora. Typ 15... Ja, 15 gäddor. Ja. Och 7-8 abborrar. Mm. Så att... Rolig fight. Verkligen. Och glöm inte det, vill ni se oss göra någon liknande fight med abborre så skriv hashtag borre ner i kommentarsfältet.
så gör vi typ samma butikskamp fast vi inriktar oss mot abborre. Ja. Ja. Men har ni gillat det ni har fått titta på? Tumma gärna upp klippet en extra gång. Ses vi nästa gång. Skitfiske på er allihopa. Let's fish!